Right. GGG. En punkt. DP. Aha, aha, så. Yo. Jag måste få gå vidare, det känns som jag är fast. Så splittrad och förvirrad, varje dag ger mig en rast. Kom igen, jag vill gå vidare. Gå vidare med mitt nu, betalat min skuld. Som jag frågar, jag vill kvitt nu. Ingenting är som det var för en minut sen. När vi var små, och vi jagades av snuten för någon dum skit. Som vi gjort varje fredag, lördag. Vårt lilla gäng som vill att de fick lite mer att göra. Men, det var länge sedan, den tiden är förbi. 44an kom sen, Ison och Fille skit i vit. 2000 äpple 2. Jag träffar tjejen den hösten och jag minns den doften och jag minns den rösten och vi höll ihop länge. Men livet är tyvärr ingen gullig liten saga. Nu har vi glidit isär. Så vi är inte vi, nu är det du och jag. Shit, det känns som ingenting är som det brukade vara. Förlora en vän. Förlora en vän, kom igen, säg. Ingenting är som det brukade vara. Ingenting är som det brukade vara. Ingenting är som det brukade vara. Ingenting är som det brukade vara.